Vad är det som triggar dig sista milen? Är det längtan till mål eller är det naturen? Eller vad är det som gör det? Nej, men det är väl mer att nej, men nu vill jag vara färdig. Och då är det skönare att nästan springa snabbare än långsammare när man börjar bli riktigt trött. Att det känns bättre steget. Och så tyckte jag det var kul att försöka slå rekordet när jag såg att jag var rätt nära. Är vi 20 kilometer kvar. Så tänkte jag, ja, men det kan nog gå precis där om jag håller runt 4:30 liksom. Hade du några svackor under loppet? Nej, men jag tycker alltid att det är lite segt mellan Oxberg och Hökberg. Då är det liksom, det är ändå ganska långt kvar och det är inte så roligt springarna och så här. Så att, nej, jag tror det är runt där. Så är det. Om man läser din meritlista så står det 1-1-1-1 på det mesta. Men det stod ju bara 2 på Ultravasan. Hur sätter du den här segern i förhållande till allt annat som har varit? Nej, det är jättekul. Det var ett av de ultrarna jag verkligen ville vinna när jag satt och tänkte på säsongen i vintras. Så att, det är kul att det gick vägen. Stort grattis och hoppas vi ser det här igen nästa år. Tack så jättemycket.